den ensamhet jag kände. Letar du efter något? Va? Vad sa du? Letar du efter något? Ja, en låda. Det är med min fars alla tillhörigheter. Jaha. Ja, det är Old Spice och gamla kvitton. Och så var det en bild på honom med avhugget huvud. Men jag kanske kan hjälpa dig att leta. Så kan du hjälpa mig med en sak. Vad ska det vara? Jag har lite problem med bilen här borta. Fast jag vet ingenting om bilar. Nej, men jag kan inget om lådor. Det är väl bra om vi hjälper varann. Eller hur? Ja, det låter logiskt. Kom. Någonting kan du väl om bilar? Ja, inte kan jag allting det. Fast det är mest om passagerarsidan nu. Mm. Vad är det för fel då? Ja, det är något här med bakluckan, ser du det? Nej, det ser jättebra tycker jag. Ja, men du måste ju öppna och titta. Jesus. Oj! Här har du rep och metallringar och grejer. Är du gymnast eller? Ser du felet då? Nej, det ser jättebra tycker jag detta. Ja, men det är kanske längre in där. Du måste nog krypa in för att se felet. Uff, det verkar otäckt. Men tänk om din pappas låda råkar vara här inne då. Tror du det? Men här. Här. Hallå? Hörrni grabbar, vi måste dra. Ja, men vad är det Åland? Ingen aning. Han kanske gick och kissade i sig. Det kan ju ta en stund. Ja, alla hans prylar är ju här och han skulle definitivt aldrig pinka utan den här. Ja, vi måste sticka. Men Roland då? Vet var vi ska. Det är bara 4 mil dit. Kom igen, vi sticker. Lite sugen på den här pincetten faktiskt. Kom ikväll, det är dans. Var är du någonstans? Hallå? Kan det bli mörkt här? Så kom hit, ta en chans. Hallå, ni är tillbaka hos er tror jag. Skynda dig, kära du. Såja, Roland. Jag vet att du älskar mig lika mycket som jag älskar dig, eller hur? Mm. Jag vill att du säger ja. Mm. Det är fint och jag förstår vad du menar. Men om 3 dagar då ska vi gifta oss i Vansbro kyrka. Och då kan du inte säga mm, då måste du säga ja på det här fina sättet som bara du kan. Eller hur, Roland? Mm. Eller hur? Men du kan inte gifta dig med mig. Kan jag inte? Nej. Varför inte det då? Nej, för att jag är inte oskuld längre. Men lilla gubben, det är inte jag heller. Nej, men jag kommer bara tappa bort ringarna i kyrkan där. Inte då. De kommer sitta på ett säkert ställe. Vart då? Har du hört talas om intim piercing? Nej, jag har bara läst boken, tror jag. Är det något man borde se, eller? Den här. Visst är den underbar? Tänk, snart är det bara du och jag för evigt. Ja! Mm. Skrik du. Det är ändå ingen som hör dig. Jag valde det här hotellet bara för att de anställer personal med nedsatt hörsel. Men du kommer tacka mig efter bröllopet. Jag menar, alla kommer komma på bröllopet. Tidningar, TV, P4. Din pappa kommer att komma. Ja, det har han lovat. Ja, klart jag vet om det. Men du vet ju inte det. Mm. Nej, och då är det väl bra att du gifter dig så får du både mig och den pappa som du aldrig har haft. Mm. Men nu ska du sitta här snällt och fint så ska jag gå och köpa ett par matchande örhängen till klänningen. Mm. Så. Mm. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Du behöver inte skämmas. Jag har sett det mesta här på hotellet. Förra veckan såg jag ett kommunalråd i sängen med vuxen blöja och 2 auberginer i munnen. Mm. Kan du flytta på dig lite? Jag ska städa här under. Kom ikväll, det är dans. Var är du någonstans? Thank you.
Ursäkta, jag har en spelning i Sundhöll. Kan ni stanna vid... Hallå? Jag vill ge spelning i Sundhöll. Jag har spel... Ursäkta, spelning i Sundhöll. Stanna, jag har spelning i Sundhöll. Mitt i natten, nu är dansen slut. Jag får min jacka och beger. Vad ska vi göra? Roland är det här. Vi har ingen som sjunger. Vi kan väl köra lite instrumentalt istället? Nej, men vi heter ju Roland, så Roland måste vara med. Vi får byta bort namnet då. Vi kan heta Ludde, Peter, Anders, Robbans. Ja, det måste finnas en bättre lösning. Ja, du får klä ut dig. Ja, varför kan inte du göra det? Hallå? Kan du stanna? Det är ingen som stannar. Jag har gått till sönder där. Fan grabbar, det går inte det här. Jag vill inte. Jag känner mig inte som Roland. Jag har dialekten, texterna, jag kan ingenting. Men det är lugnt. Det är bara lalla, vet du, när du inte kan. Och så kan du alltid stoppa ut micken till publiken, kan de sjunga med. Sånt gillar de. Absolut. Så måste jag ju stå med ryggen mot publiken, annars ser de ju att det inte är Roland. Ja. Det blir jättebra det där. Och tänk, funkar det ikväll så gör det ju ingenting om Roland inte kommer tillbaka. Ja, just det. Hallå killar! Här är ni. Ja, här, förlåt, jag är lite sen, men jag har varit med om sin väldigt otäckt. Roland, fan vad skönt. Nu kör vi. Men vänta! Ni måste hjälpa mig med det här för att få lösa. Killar! Jag måste ha mikrofonen. Hallå där! Det är vi som är Rolands. Nu ska vi spela här för er några timmar. Mår ni bra? Ja! Peter, sista gäng tar vi. Det börjar en dag, en kvart över fem. Jag slutar mitt jobb och var på väg hem. En duns och en smäll och några bromsar som skrik. Sedan svannade allt för mig. Tills jag vaknade upp hos dig. Kom igen nu! Sister Jane, vad du var söt och fin.